välkomna till Rosa Mannens vinylsamling. Och vi kör singlar. Och vi är framme vid bokstaven, siffran B. Eller säger man, är det bokstav? Ja, det är bokstav. B är absolut en bokstav. Och jag upptäckte att jag hade fruktansvärt mycket singlar på bokstaven B. Så att jag utökade, så att det blir inte 10 utan det blir 15 singlar denna gången. Eller mer. Jag är så dålig på att räkna. Så att det blir ganska många, men hoppas att det går bra. Så att, ja. Jag har min assistent Melker, min son, min minsta son. Och han har vattkoppor, så han är lite prickig. Så att om ni undrar varför han ser ut som han gör. Men det håller på att gå över. Melke vill ge mig en skiva. Så vi kan börja. Ska vi se vad det blir. Oj, ett tecknat omslag. Eller målat. Det är Blue for Two. Med Into the Dawn. Det är ju Freddy Wadlings band det här. Och jag är väldigt, väldigt svag för Freddy Wadling. Så att det är underbar singel här. Och något som jag tycker är riktigt härligt är att det är 3 stycken låtar på baksidan också. Det är Eye of a Storm och The Drums och Freaks. Den gamla Cortex-låten. Jag tycker det är riktigt gött när grupper lägger in live-låtar sådär. Som bonus. Det var den första. Mälker kanske en till. Ja, det blir brittiskt. Det är Bomb the Bass och låten Mega Blast. Och den här låten hörde jag först i ett datorspel i Amiga-spelet Xenon 2. Där de hade samplat i princip hela den låten och lagt in det. Och det var ett jättebra datorspel. Och senare då så förstod man att det här var en riktig låt. Och så fick jag tag på vinylsingen och så lät den ju klart mycket bättre på riktigt istället för i ett datorspel på en Amiga 500. Även om det lät fantastiskt för att vara ett datorspel. Och B-sidan är jättebra också. Den heter Don't Make Me Wait. Den är lite konstig i omslaget. Så här ser den ut och om man vänder den så blir liksom baksidan upp och ner. Och varje sida har en EAN-kod, eller en streckkod. Och det är väldigt ovanligt. Så man blir lite störd. Man fattar liksom inte vilket som är framsida och baksida. Och det är lite coolt också på något sätt. Väldigt annorlunda. Sådär. Nästa. Mera brittiskt. Det är Boomtown Rats med I Don't Like Mondays. Och det är Bob Geldof som drog igång Live Aid-galan. Det är hans band. En jättebra låt. Det var en stor hit på tidigt 80-tal. Nu glömde jag ju kolla när den släpptes. Var det 79 eller var det 80? Jag får kika, för 20-kika. Den släpptes 79 släpptes den. Melker, kanske en till? Ja, nu är det svensk. 1969. Det är Brita Borg. Och ljuva 60-tal. Låten är skriven av Björn och Benny och texten är skriven av Stikkan Andersson.
Den är alltså skriven 3 år innan första ABBA-låten kom. People Need Love är ju första ABBA-låten. Fantastisk låt här. Britta Borg, begravd på Öland. Fick jag reda på när jag lyssnade på någon podd. Snedtänkt var det kanske. Ja. Här är också sån här skiva, eller en singel, där de har samma på båda sidorna. Omslag. Jättetråkigt tycker jag. En till. Ja, mera brittiskt. En jättebra singel. Boy George. The Crying Game. Som är även signat, eller ledmotivet i en jättebra film med samma namn. Boy George var ju sångare i bandet Culture Club. Som hade hittat som Karma Chameleon, Do You Really Want to Hurt Me, Church of a Poison Mind, Time, War Song. Ja, det var så massa, hur mycket bra hit som helst. Men solo har han väl inte haft så jättemycket. Everything I Own hade han ju också en ganska stor hit. Boy George. Men det är ju framförallt med Culture Club som Boy George har haft sina stora hitar. Han är en väldigt färgstark person. En till. Oh, här är det disco. Laura Branigan och Spanish Eddie. Riktigt bra diskorökare från mitten av 80-talet. 1983 till och med. Det var tidigt. Jättebra. Om du frågar mig. Och här var det lite annorlunda på baksidan. Hennes största hit är ju annars Self Control. Men det här är min personliga favorit, Spanish Eddie. En till. Ja, nu blir det mer disco. Disco åt det syntiga hållet. Bronski Beat med Small Town Boy. Med Jimmy Somerville i spetsen. Riktigt, riktigt bra. Om ni frågar mig. Jimmy Somerville var ju även sångare i bandet The Common Arts. Nej! Den har spruckit singeln. Aj, aj, aj. Den var spräckt. Jag tyckte väl att det kändes konstigt. Det kanske går att spela ändå. Det var inte bra. Det blir lite till att fixa en ny singel. Ja. Hör du den till? Förstörd. Ja, den var förstörd. Filmen går inte. Den blev inte så bra. Filmen blev inte så bra. Den blev inte så bra för att den gick sönder. Nej, ja, men vi kan klippa bort det. Jag klipper bort det. Då har vi en blondie-singel. Denise. Eller Denis. Jag visste ju inte vilken med blondie jag skulle välja. Jag visste inte om jag skulle ta Dreaming. Eller om jag skulle ta Heart of Glass. Men det blev den här. Jättebra singel tycker jag. Ser likadan ut på båda sidorna. Har ni aldrig hört på Blondie så måste ni lyssna på Blondie. Det är ett jättebra new wave band slash lite punk-influerat band och nästan lite disco-influerat. Men de blandar genrer väldigt bra. Håller fortfarande på. De var förband åt Morrissey, tror jag.
bara för någon månad sedan eller ett par månader sedan. Väldigt innovativa och har betytt mycket för musikens utveckling. Blondie är fantastiskt band. Ja, kan jag få en till? Mm. Nu blir det jazz. Dave Brubeck Quartet. Och legendariska låten Take Five. Om man inte kan någonting om jazz, typ som jag kan inte särskilt mycket om jazz. Men jag kan ändå uppskatta jazz. Så tycker jag ändå att det här är ändå en fantastisk låt. Den hörs ofta i filmer. Och det här är i alla fall en låt som man bör kunna känna till och man bör kunna identifiera den. Vad gör du? Somnar du? Är det tråkigt att pappa pratar? Jag ligger och mår. Jag är jättetråkig, jag vet. Ja, det här är i alla fall en jättebra låt. Lyssna bara på någon streamingtjänst eller YouTube. Fantastisk. Alltså Dave Brubeck Quartet, Take Five. Sådär. Kan jag få skiva till? Åh. En legendarisk kvinna. Det har varit mycket snack om henne just nu. Jag har inte riktigt fattat varför. Jag tror att det är att hon är med i någon tv-serie. Om det var någon Netflix. Stranger Things, kan det vara det? Och jag tror att till och med att det var den här låten som jag valt. Som råkar vara min favoritlåt med henne. Kate Bush och Running Up That Hill. Running Up. Ja, just det. Running Up That Hill. Makalöst bra låt. Jag stod och valde mellan denna och Wuthering Heights-singen. Och så här ser baksidan ut. Sådär. Oj, hade du redan en på gång? Nu blir det tidigt 70-tal, amerikanskt. En kvinna igen. Det är Bob Dylans gamla flamma. Det är Joan Baez med The Night They Drove Old Dixie Down. Jag tycker att hon gör den här låten makalöst bra. Johnny Cash gör den också jättebra. Men jag tror att Joan gör den snäppet bättre. Och så här ser baksidan ut. Halvtråkig. Joan är ju fortfarande ute på vägarna och turnerar och spelar. Är det slut? Nej, det fanns några kvar. Ja, också en gammal goding. Bandet The Box Tops med låten The Letter. Jag tror att den är från 60-talet någon gång. Riktigt, riktigt bra. Och baksidan är en topp 10-lista över lite singlar. Så man ska bli sugen på att köpa fler singlar. Kan jag få en till singel? Ja, härligt. Nu kommer det en 80-talsrökare. Disco. Från 1985. Det är Baltimore med Tarzan Boy. Det här är ju verkligen 80-tal. Den här har alla hört som har levt på 80-talet. Och har man inte hört den så har man inte levt på 80-talet. Den är så 80-tal så det finns inte. Jätteful musikvideo. Men underbar låt. Sådär.
Ja. Man kan ju inte missa det här bandet om man plockar singlar på B. Ett av mina absoluta favoritband, Beatles, med I Should Have Known Better. Och en jättebra B-sida, You Really Gotta Hold On Me. Och det är en svensk pressad. För här är topp 10 singlar. Beats International, Dub Be Good To Me. Nu mälker lite linslus här. Jättebra brittisk dansmusik. Svänger utav bara helskota alltså, måste jag säga. Det var ett nytt sound när det här kom. Jag älskar det åtminstone. Och 1990, förlåt, jag tyckte väl att det kan absolut inte vara 1986. 1990 är det. Två skivor kvar. Belle Sebastian, Dog on Wheels från 1997. När det här bandet kom på slutet av 90-talet så slog de igenom som en bomb. Det var en riktigt frisk fläkt och det var precis vad indiepopvärlden hade längtat efter. Jag minns när jag såg dem på Alternative Nation på MTV. Och då var det Century of Fakers som jag såg första gången. Och jag hade hört talas om det här bandet. För en kompis till mig hade en typ 10:e generationskopia på kassett. Som han hade fått tag på. Där det var nästan bara brus. Och nästan ingen musik, men man kunde ana att det var lite musik. Och det här var ju liksom innan folk hade bredbandsuppkopplingar, man hade uppringt internet, så det var svårt att ladda hem hela album. Men ja, det var tidigare. Ja, det var speciellt med Bella Sebastian. De ligger mig varmt om hjärtat i alla fall. Jättebra. Jättebra det här. Nästa. Sista. Det här var sista. Jag hade lagt skivor lite överallt här. Black med Wonderful Life. En av de vackraste musikvideorna jag vet. Med en av de vackraste låtarna jag vet. Det är så vackert så att jag har svårt att hålla tillbaka tårarna när jag ser det här. Det är så makalöst fint. Fint, fint, fint. Underbart. Titta på den videon. Alltså artisten Black med A Wonderful Life. Och så ska du kolla på de här grejerna som inte kom med. Och så har jag några roliga artister som absolut aldrig någonsin kommer ligga på topp. Inte ens på topp 10 000 listan av mina favoritsinglar. Men de är ändå roliga. Först, Bröderna Djup. Vi bor på landet. Men det roliga är att köpa NK. NK i Stockholm eller i Göteborg. Och på B-sidan är Lien, deras näst största hit. De borde ju sparat den och släppt den som en singel nästa år. Eller året efter. Och Bröderna Delay med låten Diggiloo Diggiley. Det låter ju nästan som Bröderna Herreys. Och en till singel med Bröderna Delay, Varje liten droppe regn. Det är alltså en låt som Bröderna Herreys har också spelat in. Och här står det, producerad av Knatte och Fnatte.
Tack Mats Lichanis för lånet av armen. Inspelat på tre kvart i Elektra Studio hösten 1984. Va? Och den här är lite god. Buckner and Garcia, Pac-Man Fever. Den är inte jättebra. Det är alltså en discolåt där de försöker casha in på Pac-Man-febern som rådde under den här tiden. Att man gör en låt som handlar om Pac-Man. Helt meningslöst. Den här var nästan så att den hamnade på min topp 10-15-ish lista. Buggles, Video Killed the Radio Star. Bra låt, men väldigt uttjatad. Den här var också nästan så att den hamnade med. Baby's Gang, America. En typ Italo-discolåt. En guilty pleasure kommer här. Bonnie M, Daddy Cool. Jag gillar den här låten. Riktigt bra disco. Med Bonnie M. Och också en guilty pleasure kommer här. Christer Björkman, Våga och vinn från 1985. På den tiden hade han långt, lockigt, vackert hår. Och en annan låt som jag gillar. Beastie Boys, No Sleep Till Brooklyn. Och den har jag i en annan utgåva med ett annat omslag. Så det ser ut så här. Tycker ju dock att den är roligare med gossarna som står så här. Också den här höll jag på att ta med. Bow Wow Wow, I Want Candy. Och den här var också snubblande nära att komma med. Otto Brandenburg, Sukiyaki. En guilty pleasure för mig. Jag är väldigt förtjust i gammal slager. Och den här tycker jag är mycket vacker. Och den här också, en gammal 80-talspärla som höll på att komma med. Break Machine och Street Dance. Breakdance musik. Sådär. Men det var vad vi hade. Det var mycket. Men jag hoppas att ni stod ut. Jag upptäckte att jag hade inga björk-vinyl-singlar. Annars hade jag givetvis tagit med björk. Jag har massa björk på maxi-singel. Men jag tänker inte blanda in maxi-singlar. Jag vet inte hur jag ska göra med maxi-singlar. Jag har fått frågan om jag ska ta med göra en lista med maxi-singlar. Kanske att jag gör det senare. Om något år eller sådär. Ja, vi får se hur jag gör med det. Okej. Ha det gött. Tack ska ni ha för att ni kollar. Kommentera gärna. Jag blir jätteglad när ni kommenterar. Det är superkul. Det är verkligen superkul. Om allt. Alla tankar, liksom, tips, idéer. Det är jätteroligt. Ha det gött. Hej!